속속 조금 있게 수고 수고 갑니다.
lontano per me. Shut up, man! Flitta på det, precis då! Men flitta på det, för fan! Flitta på det, för fan! Flitta på det, fan! Det är alltid jag åker och pressar mark. Flinga och pressar mark 2, jag slipper det. Shame on the fucking world. I samma session. Jag är kvar i samma session. I samma session fortfarande. Det är samma session. Det är fan samma session. Idiotgrejer. Samma session, va? Fan, samma session. Det är fjantar i. Kom in i samma session, va? Ska vi byta session? Kom in i samma. Kom in i samma. Stressad. Fortsatt tusan. Skynda på dig då. Fan, jag ska skriva på pitt. Kom. Kuksmåga. Fittkuka. Jäklar! Men där var det. Kuk. Kan du hålla det här med dig? Det var smör. Men vi ser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Åtta stycken i MC-tummen. Varför åker man ut Persimov hela tiden? Och byter session så åker man ut Persimov. What's up? Smaka. Kom igen, spring då! Spektiva om du vill. Spektiva om du
kuken och kuken och kuken och kuken. Det är kul. Gula gänget. The Yellow Gang. Skicka på. Helvete! Sån där. Fan. Kör då! Köra! Men kör då! Sluta bara precis. Bråttom här nu. Så dit fort som han. Jag har gömt. Vad sysslar med? Vad gör ni? Vad gör ni från här? Ha? Gör ni något, folket? Har ni... Men vad fan är det fan då? NPCs, jävla idioter! Har ni kvar mitt här? Har ni kvar mitt? Hahaha! Stör kanske. Har ni kvar mitt? Har ni kvar mitt? Skit med ambulansen. Skit. Skit med ambulansen. Skit ambulansen. Boosta dem här. Boosta dem här. Boosta dem. Lyftare, vad ska de göra? Spectator. Spectator. De är med i gänget. Följ med i gänget här. We spectating the gang. Yellow gang. Jag kommer att pressa mark 2 och spränga den här. Någon kommer att pressa mark 2 och spränga den här. Bara klockan lite grann, klockan med allting. Klockan med allting här. Just det. Har vi karmit? Vi karmit här. Kör då fan. Wow! Smockor i huvudet! Åh jästna. Vad händer grejer du vet? Alltså, kukar inte. Ta pengarna, ta pengarna, ta pengarna. Ta snacks. Smocksnacks. Här är smockor i huvudet. Visste väl det? Kommer en jord och förstöra allt bara. Allt är förstört. Kolla här, det ligger... Oj, oj, här är allting förstört. Här är ambulanser då. Småkukar. Här är ambulans här på sidan. Kom in igen. Ska du hoppa in igen? Nej, tydligen. Jag var i passivmål. Jag var i passivmål här. Allt är krossat här. Mm.
Välkomna allihopa, det här är samling. Samling. Kör på kropparna. Kör alla kroppar. Det är roligt. Kom igen, ska jag. Jag har på den här setup. Setup för här. Nu kommer någon, kommer någon här. Men det är också. Och BOOM! Okej. Och jag det är Luxo. Det är Luxo, förstår. Sabbar allihopa. Precis i alla. Vad är han hans? Taket hans. Följ med. Kom igen då, kom igen då! Gubbjärn, seg och gubbe. Fan tror jag att gubbe är. Fitt gubbe är. Seg gubbe. Spring för fan. Stegar då, stegar. Jag stegar då fan. Han åkte iväg, Jag stegar här. Hoppa in i helikoptern. Gå tillväg. Följ med. Ja, nu. Nu kan vi inte kolla med den. This whole town is full of dipshits. Kanske vi inte kolla med Operation 2. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. It's on the way. Ja, kan vi stå.
Consola, dame. Regal Cargo med Operation Octobre. Trött. Klockan mycket. Klockan mycket. Jag tänkte att sova också. Fan, sova ner. Fan. Sova nu igen. Sova igen. Sova. Uppe av kuret. Jag ser vad jag kör här. Movit är precis. Larmet går här. If I be bleeding. Förstöra honom. Förstöra honom. Förstöra honom. Förstöra honom. Förstöra honom. Förstöra honom. Förstöra honom.
Han in. Jag håller sig. Han kraschar. Men kör då för helvete. Bannade bilar i vägen. Bilar i vägen. Men flytta på dig, NPC! NPC ska vara i vägen för att störa mig. Vilken NPC i vägen? Vad fan, vad kör då? Kör! NPC flyttar mig. Under mig. Smocka. Här är det. Här var det. Flytta på det precis då. Precis, hälften av vägen var i vägen. NPC ska vara i vägen för större med NPC. Vad händer nu då? Jag är trött, jag kan inte koncentrera mig. Sen lägger jag sova, jag ska upp någon. Sen lägger jag sova. Hej, tvär jag. Vad är det nu då? Försvann allihopa? Försvann allihopa? Vad är det nu då? Kuk. Här var en tryhard. Move it! Spektrika tryhard. Ja, jag kör ordentligt. Jag styr ordentligt heller. Idiotkontroll. Spaken slas i. Jag är trött, jag behöver inte koncentrera mig. Jag är arg nu. Vi blir bara argare. Jag är trött, vi blir bara arg. Jag är arg för mig. Släpp fram oss. Suspekt i honom. Vem det var. Smet iväg. Stopp. Det var apan som var på. Stopp. Nu då? Så vi kör en svär grej. Plåna för vannat. Satgrön. Plåna för vannat. Plåna inte för vannat. Men förbannade. Stolpe i vägen också. Jag kan inte köra längre. Det är onödigt. Jag har trött på att köra. Skit dit. Jag skönner. Det här var roligt. Det blev en del 2 också. Spectating del 2. Kommer han där och försöker spränga hans planer. Förbann med NPC! Flytta på er! Bara med precis. I vägen som sagt. Därför aldrig kör bil. Aldrig kör motorcykel på vägarna. För att
Jag var inne med en vidare. Därför att om jag har pressmark 2 igen. Så slipper jag alla... Precis. Slipper jag... Rosabil! Jag slog. Ja, slog den här. Slog den då! Åkt upp! Fan, han har låst alla bilar. Alla bilar har låsta. Jag tänkte slå dem. Åka iväg med dem. Här då! Kör då! Men kör! Gå inte och kör den här! Fan! Men ut ur bilen! Alla bilarna låsta, de inte kommer in i dem. Knuffa den igen. Knuffar! Kom! Knuffa in den här. Ta cargo bobo och flyga iväg med den. Flyga iväg med bilarna. Någon chase-bil där. Inte förstöra. Här kommer Olav. Så han gör. Förbannade! Jag känner aldrig på vad jag precis hade. Först jag var i vägen. Så jag var aldrig här på kylen. Nu är det här. Kör då för satan, kör då! Jag vill inte köra då. Ja. Tjejen. Det var ingen tjej. Lurad. Det var en tjej. Flytta på dem för helvete, för sin jävel! Ser du? Kör loss! Svänga heller. Jag kör fel. Jag svänga här. Det är bara svart på bil. Sväng då. Där. Suktigt. Gå till här. Det funkar vad jag vill!
smaka om så här passiv popcorn. Avsluta den här videon här så man får sova. Det var kul det här. Bibibibibis!